Antalet outhyrda lägenheter i Kristinehamn är fortfarande stort. För att göra det möjligt för ungdomar att hyra lägenheter har kommunalrådet Tommy Ternemar tillsatt en utredning ledd av kommunens tjänstemän för att undersöka möjligheterna till ett kommunalt ungdomsbostadsbidrag. Arbetet med förlängningen av gågatan mellan Tegelsagagatan och Södra torget beräknas vara slutfört när semesterperioden börjar. Och så sport. Deltagarna till Nordiska mästerskapen i militär femkamp börjar anlända till Kristinehamn. Tävlingen som genomförs direkt efter midsommar blir en förövning till VM som genomförs 1997. Och nu är vi framme vid väderprognosen. Och Rune Antonsson, vi undrar, hur blir midsommarväder? Ja, det blir bra väder. I varje fall om man får tro kommunens invånare. Kommunen är ju ganska stor, skogsbygd, lantbruk, norr och söder. Är man skogsbrukare och har planterat, då vill man ha regn så att plantorna växer. Är man lantbrukare i Ölme så vill man ha vatten på potatisen. Likaså i Rudskogområdet till våra jordgubbar som snart är klara. Potatisen kommer inte att vara klar till midsommar. Detta för att jag har fått för lite vatten under våren. Och grundvattennivån är fortfarande låg. Vi hoppas dock att alla ska få en fin midsommar. Inte allt för våt. Och med bra väder för alla. Ja, Ulla-Karin, kan vi inte göra så att vi går och tittar på vädret utomhus? Det tycker jag. Ja, här Ulla-Karin har du säkerligen gått många gånger. Ja, det har jag gjort. Många gånger med pirr i magen och otäcka känslor. Det är alltså Brogårdsskolan. Mm. Men småskolan och gick du inte här förstås? Nej, första tre åren gick jag på Källgårdsskolan som inte finns kvar längre. Men så småningom blev det gymnasium? Ja. Och då var det här? Ja. Känner du igen dig? Ja, fast det där känner jag inte igen. Det är det, den nya byggnaden. Lite ja, stor, svulstig byggnad. Det är en fantastiskt fin foyer just nu. Jaha. När du tog din studentexamen, var kom du ut någonstans? Kom ut ur den stora porten där. Borta, ja. Studentexamen, det vet jag inte. Man gick ur skolan då. Ja. Nu är det ju mera fest kring studenten än det var på den tiden. Vad gick du för linje? Jag gick samhällsvetenskaplig linje. Jag började naturvetenskaplig och sen gick jag samhällsvetenskaplig. Ja. Och betygen, de var naturligtvis strålande. Ja, de var inte dåliga. Lite över fyra var det i snitt. Ja. Vad var bästa ämnet? Svenska? Ja, svenska och språk och psykologi och sånt. Samhällskunskap. Och sämsta ämnet, det var väl det var de där som fanns kvar efter naturvetenskapliga tiden. Det var fysik och kemi, det hade jag två i. Mm. Matte hade jag svårt för också. Hade du någon målinriktning med ditt kommande liv när du gick i gymnasiet? Inte det som jag blev, det hade jag inte som målinriktning. Utan jag hade nog tänkt mig mer någonting som läkare eller sjukgymnast eller veterinär var inne på. Jag är väldigt intresserad av djur. Men du blev journalist. Uh-huh. Och då ligger det nära till hands att man tittar i den riktningen där borta, Kristinehamnsposten. Uh-huh. Har du jobbat där? Ja, jag har gjort en sommar. Gjort jordgubbsreportage. Och, uh-huh. Minns jag intervjuade folk på Kvarndammens campingplats. Tyska turister, jag intervjuade dem på tyska. Det var jag väldigt stolt över. Det enda intervjun jag gjorde på tyska. Ja, kan vi promenera via Trädgårdsgatan, den vackra miljön där, och prata vidare om vad du har sysslat med? Ja, det kan jag. Ja, här förmodar jag att du har promenerat många gånger, Karin. Jag cyklade hit. Till Kristinehamnsposten? Ja, cyklade jag från andra hållet, tror jag. Om vi går in på Trädgårdsgatan här så är det väl en miljö som du känner igen, förmodar jag. Ja, den är jättefin. Men det var ju inte så här som jag minns det restaurerat när jag var riktigt ung. Det här har man väl gjort på senare tid, har man inte. Men du känner igen stans innerdelar? Nej, mycket som jag inte alls känner igen som jag tycker är faktiskt borta vid parkeringshuset där borta. Vi stannar här lite grann. Titta där borta. Ja. Fanns det på din tid, den där parkeringen bakom stadshotellet? Det minns jag inte. Vilken dom menar du? Bakom, där har du en stor parkering. Nej, det fanns inte, utan det var ju små låga trähus där. Det känner du inte igen alltså? Nej. Och inte bebyggelsen som är länge bort heller? Nej. Tankbrun och tankgrön. Nej, men det tycker jag är fint. Det här, hela den här, är det Västerlånggatan där va?
som det heter, heter på den tiden. Ja, just det. Och Nya Kyrkogatan, ja, gamla det. Kyrkogatan. Det tycker jag är fina hus som har gjort. Som påminner om de husen som fanns förr. Ska vi gå vidare in mot norra Södra torget? Visst. Okay. Ja, nu sitter ju här Ulla-Karin på en parksoffa i närheten av Norra torget. Det här är faktiskt en park. Vet du vad den heter? Nej, Kristinehamnsparken. Den heter faktiskt Severinoparken, vilket det är få människor som vet. Severino, vem var det då? Ja, det vet inte jag riktigt heller, men det var en herre som var här någon gång för länge sedan. Mm-hmm. Ja, det är faktiskt rätt kallt nu. Vi pratade om vädret förut och idag är det grådaskigt. Men vi tror väl att midsommarvädret blir fint i alla fall. Här har du väl suttit många gånger i närheten? Ja, som jag sa förr, jag satt på andra sidan. På den här sidan satt bara pensionärer. Ja, då sitter jag rätt i alla fall. När jag var tonåring så satt vi alltid på kvällarna nere vid älven här, vid älva som man sa. Satt man och pratade och gjorde allt möjligt. Ja, vi pratade om din utbildning när du gick förbi Kristinehamnsposten. Du gick journalisthögskolan. Har du jobbat på någon tidning därefter? Jag har jobbat lite på GT Göteborg lite grann. Men mest har jag jobbat med media, med radio och som är tv på Rapport nu. På Rapport, där är du naturligtvis välkänd numera. Men du har jobbat med radio också tidigare då? Ja, jag har jobbat med Riksradio och Ungdomsradio på sin tid. Och lokalradio, jag var med och byggde upp lokalradion i Östergötland. Och så. Och nu Rapport. Det här med Rapport, det är naturligtvis många som är väldigt intresserade av att se det dagligen. Hur bygger man upp ett rapportprogram? För det första är det som ett teamwork. Det är väldigt många som arbetar med det. Och Rapport görs ju praktiskt taget dygnet runt numera. Vi har ju 10 sändningar från klockan 6:30 på morgonen fram till 23 på kvällen. Och redaktionen är bemannad från 3-4 på morgonen fram till 12 på natten. Så att det görs dygnet runt, ett kontinuerligt flöde kan man säga. Och sen har vi ju hela distriktsorganisationen här i Kristinehamn. Det är ju tvärsnytt då, till exempel, så är det från Örebro som levererar inslag. Och det är också ett samarbete hela tiden med distrikten. Och sen har vi korrespondenter runt om i världen och stringers som det heter. Det är sådana som inte är fastanställda utan jobbar för Rapport och andra företag också. Och sen har man nyhetsbyråer och Eurovisionen. Det är liksom hela tiden ett otroligt flöde från alla håll och kanter i hela världen. Ja, om vi tar Rapport klockan 19.30 så är det ju tidsinställt på sekunden fram till klockan 20.00 där det ska vara slut. Ja, 19.59. Så det är då. Det måste naturligtvis vara oerhört välplanerat sekundvis varje inslag man gör. Ja, inslagen är ju allmänt tajmade. Men allting det här med tiden, det lär man sig på något vis. Det sitter i ryggmärgen nu med hur lång tid det tar att säga vissa saker och moderera och förkorta saker i direktsändning som ska liksom göras på 10 sekunder. Det är sånt som är en del av jobbet. Den som läser, i ditt fall du alltså, i vilken utsträckning är man med och förbereder? I jättestor utsträckning. Det som jag sa förut är teamwork som man gör alltså från tidigt på morgonen. Man sitter med i möten, man har hela tiden inflödet som man sorterar ifrån och man diskuterar. Och det är redaktör och programledare och inrikeschef och utrikeschef som gör det slutgiltiga arbetet kan man säga. Och allra sist är det redaktören som bestämmer det mesta. Ja, som nyhetsuppläsare så sitter du naturligtvis och tittar rakt in i kameran där. Jag vill reagera mot ordet nyhetsuppläsare för att det är många som säger det. Och det antyder att man passivt läser upp någonting och det är inte alls så, utan texterna har jag skrivit själv och själv tagit fram fakta kring och så vidare utifrån reportrarnas texter och deras faktamaterial. Så det är liksom, det är ett journalistiskt arbete. Man sitter inte bara där och läser upp. Nej, men man sitter där och tittar rakt in i kameran. Så är det alltså en död tingest. Men bakom den så finns det alltså en massa tittare. Ja. Hur har man känslan av att de finns där?
Ja, jag skulle säga så här att tänkte jag på hur många som satt där, då skulle jag ju trilla under bordet. Det skulle jag inte våga tänka på. Men det är på något vis, man brukar prata om att man tränger igenom linsen. Och det tror jag, det tror jag är fallenhet man har eller inte har. Vad tycker du själv? Ja, jag är inte på den nivån naturligtvis nu, men vi har nyheter i Kristinehamn också. Ja. Det gäller att ha kontakt med publiken genom att titta i kameran. Ja, visst. Mm. Men du får väl naturligtvis kritik, positiv och negativ någon gång? Ja, på intern så har vi väldigt mycket kritik. Vi har möten varje dag där vi har utvärderingar och nedvärderingar. Höll jag på att säga. Utvärderingar och genomgång av tidigare program. Men då är det alltså proffs som gör den kritiken. Mm, och sen men vanliga tittare då? Jag får brev, många brev. Jag har kassvis med brev. Beundrarbrev? Både och. Är det någon som skäller någon? Ja, de kan skälla. Ja, det mesta är nog snällt faktiskt. Det är faktiskt snällt. Har de synpunkter på programinnehållet? Ja, oh ja. Folk har ju synpunkter på om de tycker att det är vridet åt något håll eller vinklat som man säger. Till exempel? Ja, när man läser nyheter eller rapporterar när man, ja. Så då kommer man med ibland med nyheter som är mycket tråkiga. Mm. Ibland med glada nyheter. Mm. Hur upplever man en svår nyhet som programledare? Ja, jag tror att den gången man inte upplever en svår nyhet som en svår nyhet, då tror jag att då ska man sluta. Man kan inte bara vara någon slags maskin som pratar om saker som man inte alls har någon känslomässig förankring hos. Det måste man ha, men man ska ju däremot inte visa sina politiska hemvister eller någonting sånt naturligtvis. Men jag har varit med om saker som har varit jättesvåra. Det värsta tycker jag, det var ju naturligtvis Estonia-katastrofen. Och det var en klump i halsen bara jag pratar om. För det tyckte jag var något så fruktansvärt naturligtvis för hela nationen och för hela Sverige. Och nästan alla hade ju, i alla fall på östra sidan av Sverige, hade ju någon anknytning till Estonia. Något exempel på glad nyhet? Det var meddelandet om att Berlinmuren skulle falla. Ja. Det hade jag den stora äran att få berätta för svenska folket. Ja, vi pratade nyss om kritik, intern kritik av medarbetare och kritik från tittare. Har du gjort någon blunder någon gång? Det ska jag glömma bort. Det har du glömt bort, ja. Nej, det har jag gjort. Det var, jag kan skylla på att jag var gravid. Jag sa statsminister Ingvar Carlsson en gång, trots att han inte hade hunnit bli statsminister än, att fortfarande var Carl Bildt. Det sa jag. Det var just före valet. Det blev ju så, men det var någon slags, ja, det var ett stort fel jag gjorde. Men jag rättade mig direkt. Jag sa aldrig Carlsson, eller Carlsson klart, utan jag rättade mig direkt. Språkbehandlingen, är den viktig? Otroligt viktig. Att välja rätt ord? Ja, ord är ju väldigt värdeladdade. Till exempel om du tar ordet chanser respektive risker, som har, det är ju värdeladdat på olika håll. Så möjlighet är ju ett annat ord som är mer neutralt. Till exempel. Och sen är det ju, det värderar man mycket och vänder och vrider mycket och funderar att det ska vara rätt ord och inte värdeladdat för mycket. Och sen handlar det hela tiden om att tvätta språket, att ändra texterna så att de blir begripligare och klarare. De texterna som du bad att jag skulle läsa upp förut, de ändrade jag direkt i, för jag tyckte att vissa saker var svåra i. Dålig språkbehandling. Ja. Och jag tycker att man ska försöka vara så enkel som möjligt och korrekt naturligtvis, självklart. Korrekt är det viktigaste. Vi talar förut om glada och tråkiga nyheter. Den min som den som sitter och visar sig kameran visar gentemot kameran och tittarna, den har naturligtvis betydelse. Har du något att säga om? Om man låt säga har tagit en dålig nyhet eller en tråkig nyhet, bibehålla så att säga de handelsdrag som passar med hänsyn till situationen och dagen. Man måste ju alltid följa upp varje nyhetsinslag. Om ett nyhetsinslag slutar väldigt sorgligt så kan man ju inte direkt presentera någonting eller prata om någonting som är väldigt glatt, utan man måste ju ha med sina känslor. Hela tiden måste man ju vara närvarande och man ser ju reportaget eller inslaget tillsammans med tittaren.
Alltså jag har ju sett det flera gånger innan. Mm. Många gånger innan det sänds Rapport. Men för mig måste det också, när jag ser Rapport, när jag gör Rapport, vara som jag ser det första gången, tillsammans med dig och alla andra. Ja, nu Ulla-Karin har vi suttit här inne i innerstan, men jag vet att du har vistats mycket ute i skärgården. Mm. Och kan vi förflytta oss till en plats som jag tror att du tycker om? Mm. Det måste vara Vänern då. Vänern och Picasso-skulpturen där omkring. Mm. Det gör vi. Det gör vi. Ja, igår kväll, Ulla-Karin, när jag tittade på Rapport, då läste Bormann väderutsikterna, eller kommenterade dem. Och sa bland annat att det är kuling över Vänern. Jag vet inte om det är kuling men nu. Men jag skulle vilja fråga dig en sak. Mm. Du och John Pohlman, ni ser ut att ha ett väldigt fint förhållande tillsammans. Ja, just det. Jag fick ett brev en gång. Alltså? Från en kvinna som hon var så trött på att jag bara satt och flörtade med Pohlman under sändningarna. Så hon tyckte att Pohlman och jag skulle göra slag i saken, att vi skulle gifta oss med varandra. Tyckte hon. Det var inte bara jag som flörtade med Pohlman, utan han flörtade med mig också. Det förstår jag mycket väl. Ja, jag försöker också göra det då. När vi tittar ut här över viken så ser vi nästan ner till Rävsand. Det är en plats som du har många minnen med, jag förstår. Mm, jag växte upp där på somrarna. Där hade ni er sommarstuga. Just det. Berätta lite grann om hur ni hade det i er familj. Ja, vi var mycket där ute vid Rävsand, vid Bobacken. Var vi. Och mamma och pappa bodde där, eller vi bodde där också när mamma och pappa arbetade. Så att vi var där, hade jättekul med min bror och jag på dagarna. Och lekte med grannarna, Bolins, och badade mycket och var mycket i skogen och hade kojer och sådär i olika gäng. Och, nej, inte så mycket segling. Min bror hade en liten optimistjolle, men den lärde jag mig aldrig. Jag seglade däremot senare år, har jag lärt mig segla. Men nu har du bildat egen familj. Hur ser den ut? Ja, jag har en stor familj. Ja. Jag har fyra barn från 16, 13 och så två små, 3 och 1,5 år gamla. När vi åkte ut här till Picassoudden så berättade vi det ena och det andra. Här ute, här har mina morföräldrar bott och här har haft jättekul och här har haft jättekul. Ja. Är det verkligen sant? Har du haft så jätteroligt i här, Kristian? Ja, mycket ungdomstiden. Det var ju fantastiskt här runt hela Kristinehamn med massor med kompisar och stort hem som alla var välkomna jämt och så. Vilka hobbies hade du då och vilka har du nu? I min barndom hade jag ju hästar, det var ju det. Jag red ju jämt, jag hade egen häst också och hade den förmånen och lyckan att få ha en egen häst. Och det är ju inte alla förunnat, utan så privilegierad var jag och det är jag tacksam för. Och det var min stora, stora intresse. Och sen åkte vi skidor varje vinter. Det var mycket sport. Mycket utomhus och mycket så. Ja, du har fyra barn, sa du. Mm. Hur är det med fritiden nu då? Ja, jo, men jag försöker sporta och så också. Och sen har jag tycker mycket om att odla. Jag har mycket kryddväxter och örter. Och jag tycker om att plocka svamp och titta på fåglar. Fågelskåda. Läsa, tycker jag. Men sen, övrigt så tycker jag mest att det är tvätt och strykning och matlagning. Och så som det är för alla andra som är mitt uppe i livet. Ja, vi står här nu och här har vi alltså Picasso-skulpturen som firade 30-årsjubileum i fjol. Oj, jag är så gammal. Är det så länge sedan? Ja, faktiskt. Och det är kanske den som Kristinehamn är mest känd för bland den breda allmänheten, både i Sverige och utomlands. Däremot vill jag säga att det var en arbetskamrat, en känd arbetskamrat som var här för inte så länge sedan. Han hittade inte hit ut. Han tyckte att det var dåligt skyltat, det kan passa på att säga. Jaha. Det tyckte han. Det ser man. Då skulle jag ställa en fråga här slutgiltigt till dig, Ulla-Karin. Och det är, du som åker omkring och ser världen mer eller mindre. Vad tycker du är bra med Kristinehamn? Kristinehamn, för mig personligen, så är alla minnen som är bra främst. Kristinehamn som stad tycker jag att det är närheten till naturen och närheten till det fantastiska innanhav som Vänern är. Det tycker jag. Naturen. Då ska jag be för att tacka dig för den här stunden tillsammans i blåsvädret ute vid Picassoudden. Och då tycker jag att vi spelar Till havs som
slut det här programmet. Det spelar vi för min mamma. Det gör vi. Och på dig. Och på många andra, våra tittare. Tack så mycket. Från sydväst.